och välkommen tillbaka till en ny pysselvideo här på kanalen. Idag så tänkte jag att jag ska göra en sån här video när jag försöker återskapa era pyssel. Och jag har ju gjort det här tidigare, så det här blir nu del 3 i min lilla serie när jag försöker återskapa era pyssel. Så jag har nu skrivit på Instagram och bett er att skicka bilder på saker som ni har pysslat till mig. Och nu har jag fått en hel del bilder, så jag har valt ut 3 olika pyssel som jag ska göra. Och jag ska börja här med ett pyssel som jag fått från Alva. Och hon har gjort en jättefin typ ananas av en glasburk. Jag lägger också in en bild lite grann här så ni kan se lite bättre. Så det här ska jag börja med att återskapa. Tjoho! Och Alva verkar ha gjort den här glasburken genom att måla själva locket till glasburken grön. Och så själva glasburken gul. Så vi ska börja med att måla det. Oj. Och Alva nu då, som har gjort den här ananasen, har faktiskt också ett pysselkonto på Instagram. Så jag tänker att jag kan göra så att jag länkar hennes konto nere i beskrivningen om ni vill kolla på det. För att det finns jättemycket fint pyssel där inne som hon har gjort. Så där då, nu är väl det här locket grönt, så. Och nu ska vi måla själva glasburken gul. Och jag gör så att jag målar den gul inifrån, så jag kan liksom bara pluppa ner gul färg så. Kanske lite till. Ah, plupp! Och så är det väl bara liksom att grejsa runt den här färgen här på insidan. Jag tycker det var väldigt svårt att få den här färgen jämn, för det blir liksom, vad ska man säga, penseldrag i färgen. Men jag tycker väl att det är okej nu i alla fall. Nu ska jag ta en liten svart penna som jag hoppas fäster på glas. Och så ska vi måla ögon och mun. Så där var ett öga. Och så ett öga till. Och det sista vi ska göra nu då, innan vi är helt klara med ananasen, är att klippa till som blast, så att vi får blast på ananasen. Jag klipper det här i papper, men jag tror att Alva kanske använt dekorgummi. Jag gör så att jag limmar fast de här blasten i varandra först, någonting sånt där. Och sen tänker jag ta hela den här kluten och liksom försöka limma fast på locket här. Ta-da! Kolla vad fint det blev, så himla nöjd. Tack så jättemycket till dig Alva för att du skickade den här ananaspysselidén till mig. Så himla fint. Nu ska vi göra pyssel nummer 2. Och nu så ska vi återskapa någonting som Eddie har pysslat. Och det är de här jättefina ugglorna av toapappersrullar. Jag tänker bara att jag ska göra en uggla. Tyvärr nu så har inte jag sånt där jättefint glitterigt papper som Eddie har använt. Så jag tänker att jag ska försöka ta något annat papper som är ganska fint ändå. Vi får se, jag tror jag har något blått papper här. Ja, jag tänker att jag ska ta det här blåa pappret, för det är väl ganska så fint ändå. Vi ska börja med att liksom klä in den här toarullen i pappret. Så jag börjar med att klippa av där. Klipp, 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 klipp. Och så ska det väl bara vara att limma här på baksidan och sen liksom klistra på det här på toarullen. Ska vi se så någonting då. Ja, så nu ska vi väl bara försöka klippa det här som någon uggleform. Så jag tror vi ska liksom först platta till toarullen lite så. Och sen ska man liksom försöka klippa ut här nu då som typ öron skulle jag väl vilja säga. Så jag klipper liksom av toppen lite rundat. Oj. Det här är då skräp. Och nu har vi liksom som öron där uppe. Så nu ska vi bara ta någon annat papper i någon annan färg. Och göra som vingar. Jag tror jag ska göra rosa vingar. Det här blev nog lite för stort. Jag måste göra mycket mindre. Kanske att jag gjorde ögonen lite stora. Men det blev ju ganska häftigt. Nu ska jag bara ta en svart penna och liksom göra som pupiller här i. Så då är vi klara här med Eddies uggla. Och jag önskar nog att jag hade haft sånt där glittrigt papper. För det var så himla fint. Men det blev väl helt okej i alla fall med mitt lite mer oglittriga papper. Nu ska vi göra ett litet äckligt pyssel. Alltså den här nästa grejen nu då som vi ska pyssla är ju kanske inte äcklig på riktigt. Men det här är för mig, för att jag har någon form av bomullsfobi. Kanske inte fobi, men jag tycker det är så himla äckligt att ta i bomull. För jag liksom blir att rysa i hela kroppen. Så det här kommer bli en utmaning. Det här pysslet det har jag i alla fall fått från en person som kallar sig för DII_pyssla på Instagram. Och det är liksom en sån här flaska som har bomull och karamellfärg och vatten i sig. Som man liksom kan ha typ som en dekoration. Så här har jag nu den här flaskan som jag ska göra själva pysslet i. Men jag ska börja med att ta mitt där vattnet och färga det grönt här med min karamellfärg. Blanda, blanda, blanda. Ah, blanda. Vi gör så nu att vi tar den här bomullen och så liksom stoppar jag ner det i den här flaskan. Och så ska jag ta en liten där, en liten grillpinne och liksom trycka ner så att det blir mer kompakt med bomull. Tryck, tryck.
har vi ganska mycket bomull där, så nu ska jag hälla ner vatten. Så, och sen får jag nog fylla på, oj, med mer bomull tror jag. Oj, mycket mer bomull. Alltså bomullen krympte verkligen ihop jättemycket, så att man behöver nog en hel del. Och nu är den här flaskan typ full och ni ser ju hur fint det blir med bomullen och vattnet. Det blir liksom korvigt eller vad man ska säga. Jag knyter med det här rosa bandet för jag tänker att det kanske matchar min gröna färg bra. Så jag gör en liten rosett här och så är vi klara. Och ett jättestort tack till dig som skickade det här pysslet till mig. Det var både äckligt och kul och fint. Och innan den här videon slutar nu då, så vill jag bara passa på att säga en sak som jag kanske borde ha sagt i början av den här videon, men som jag glömde av. Och det är att jag vill bara säga ett jättestort tack till alla ni som skickade pyssel till mig på Instagram. Jag bad er att skicka pyssel som jag kunde återskapa. För tyvärr så kunde jag inte återskapa alla för att jag fick så många fler än vad jag trodde att jag skulle få. Men om ni tycker om såna här videor så skulle jag kunna göra en till sån här video när jag återskapar era pyssel. Och det blir då en del 4. Så har fler chanser att få möjlighet att jag återskapar sina pyssel. Ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Vi ses i alla fall på onsdag. Och så hoppas jag att du gillar den här videon. Och om du gjorde det så får du jättegärna ge den här videon en tumme upp. Och berätta gärna om du vill se fler videor när jag återskapar era pyssel. Så ses vi på onsdag. Hej då!